sugarfam 06, temperaturen i grader Celsius i en ugn, endres enligt funktionen, jag skriver den, f av x är lika med 200 x dividerat med x upphöjt till 2 adderat med 1, där x är antalet timmar efter klockan 6. Bestäm f'4 med central differenskvot och h är lika med 0,001. Oj, oj, oj. F'4 är lika med. Så har vi 200 multiplicerat med x som är 4, adderat med h, 0,00 är det 3 nollor. 2 nollor. Subtraherar med. Nej, dividerar med. Okej. Så 4 adderat med 0,001 i kvadrat adderat med 1. Subtraherar med 200. Multiplicerar med 4 subtraherar med 0,001 enligt central. Så de vill att vi ska visa kanske. Så har vi 4 subtraherar med 0,001 i parentes kvadrat adderat med 1. Förenklar vi den så har vi 200. Och sen den här, hela den här, förlåt att jag glömde, dividera med 2h 0,001. Nu ska jag bara förtydliga nu. Så, med 0,002 så har vi där, så har vi 200 multiplicerat 4,001 dividerat med, nu ser jag att det var inte så bra igen. Okej, så har vi 200 multiplicerat 4,001 dividerat med 4,001 i kvadrat, adderat med 1. Subtraherar med 200 multiplicerat med 3,999, eller hur? Dividerat med 3,999 i kvadrat, adderat med 1. Och sen dividerar med 4. Okej, och den här är den lite svåraste, att använda min räknare där på det sättet. Okej, så om jag stänger 3 kanske, nej, öppnar 3, så har jag 200 multiplicerat med 4,001. Så, stänger jag den, dividerar med, öppnar jag en till. 4,001 i kvadrat, adderat med 1. Stänger jag den. Och sen stänger jag den. Sen öppnar jag 2. Så. Så har jag 200. Multiplicera med 3,999. Stänger jag den. Dividerat med, öppnar jag igen. 3,999 i kvadrat. Adderar med 1. Stänger jag den. Två stycken. Sen stänger jag en gång till. Dividerat med 0,002. Det är jätteviktigt med den här parenteserna. Så får vi negativ 10,38. Negativ 10,38. Det skulle grader Celsius per, vad säger det, antal timmar. Så efter, vad heter det nu, klockan 6, 7, 8, 9, 10. Efter klockan 10, eller efter 4 timmar, så minskar temperaturen med 10, med hastigheten 10,38. Negativ visar att det minskar. Så är det. Det minskar ju. Med 10,38. Ska vi titta på vad miniräknaren säger så att vi får också inblick, eller kan vi rätta oss om vi har gjort fel? Man vet aldrig. Det kan hända att vi har gjort fel. Så om vi tar shift igen då och sen 4 så får vi den där. Sen skriver vi det. Så har vi 200
x dividerat med öppnar jag n, därför att vi har två termer. X upphöjt till 2 adderar med 1. Och sen stänger jag den. Sen kommatecken. Jag skulle ha 4. Sen stänger jag den. Oh, vi är ganska överens. Vi fick 1, 2, 3, 4, 5 rätt decimaler då. Så det minskar 10,38 grader Celsius per timme efter 4 klockan. Nej, 4 timmar eller klockan 10.